Hej mina vänner, välkommen till denna video. Jag hoppas att allt är bra med du som kollar på den här videon. Det här kommer bli överraskningen till er. Jajamensan, som ni ser nu är jag staken i fönstret. Men det är inte det jag ska prata om. Men idag så kommer det bli väldigt kul dag. Eller kväll. Jag har sjungit idag. Med Stjärnteatern. Jajamän. Ni som inte vet vad det är, jag är med i en teater som heter Stjärnteatern. Och, men det är inte det jag ska prata om. Det ni ska få se nu kommer bli väldigt roligt. Väldigt fint också. Men jag kommer inte prata någonting för... Jag kommer inte hålla upp telefon så här och filma, men... Jag ska använda mitt stativ. Så går det mycket bättre för... Det är inte något varmt ute om jag säger så. Men det ni ska få se nu, det är alltså Lucia-paraden. Här i Arvidsjaur, jajamensan. Men som sagt, jag kommer inte att prata. Jag kommer bara filma, inte prata. Jajamensan. Men som sagt, då vet ni det. Nu är jag hemma och ska ladda telefonen. Och allt sånt där. Och sen då ska jag vänta till klockan blir mot 10:05, 4:45. För efter 5 då kommer de till samhället. Så tummen upp om ni gillar den här videon. Så hoppar vi in i Lucia-paraden. Oj! Jesus.
Hoppas ni gillar den här videon. Tummen upp!